bajset! Var är bajset? Just det, där var lite bajs som jag slängde. Hitta där bajset. Resten här. Där petar han med pinningen och det var ett också. Kom och titta här finns det goda grejer. Ta en pinne in i munnen direkt sen. Titta! Vilken är det min spya där borta? Titta där! Jag som brukar när spicet min, okej? Ja. Jag är närmast. Med ansiktet. Nej, inte chans. Jo. Nej, inte chans. Du får göra det först. Du får göra det först. Men jag ska kissa samtidigt på det så filma bort. Gjorde det? Synd att man inte kan se servera. Gjorde det? Jag stänger av så ses vi.